Kära landsmöte, Centerpartiets politik bygger på närhet. Närhet till barnehage och skola, närhet till välfärd och service, närhet till hälsotillbud, närhet till människor, mellan människor. I Norge har inbyggarna rätt till trygghet och en god beredskap man kan stole på. En beredskapstjänst som är rast på plats när man tränger det, oavhängigt hur man bor i landet. Vi ska lytta till folket. Inbyggarna i många distriktskommuner upplever idag en oacceptabel lång responstid för ambulanser. Nyligen hade vi besök av partiledaren i Troms, på besök, Trygve Slagsvold Vedum. Och på Senja, Norges näst största ö, säger faren till godgutten Felix, som har en allvarlig sjukdom och som flera gånger har haft behov för ambulans, att en nedläggelse av ambulansstation vill vara svårt kritisk. Vi blör inte saktar i bygden. Vi tvingas till att flytta för att kunna uppleva trygghet för vår familj. På Senja blev ambulansbåten tagit väck från inbyggarna vid årsskiftet och 2 av 3 ambulansstationer vurderas nu nedlagt i löp av kort tid. Helseföretaget UNN berger sin beredskap på det frivilliga brandkorpset som ofta är först på stedet och gör ett fantastiskt jobb innanför sina rammer. Genomförs de föreslåtte ändringen vill det enkelte stedet vara responstid på över 60 minuter. Det kan vi inte godta. Dessvärre planlägger flera hälsoföretag och centraliserar ambulansetjänsten ändå mer. De säger att detta bidrar till att styrka kompetensmiljöet. Men vad ska man med kompetensen när ambulansen inte kommer fram i tiden? Idag finns det knappt den enaste kommunen i Troms som infri Stortingets anbefalt responstid. Detta är utveckling som mås nu. Den må inte förlåta och försätta. Centerpartiet med Trygve i spissen och våra folk på Stortinget har vid flera anledningar framfört förslag om att styrka det akutmedicinska tillbudet utanför sjukhuset och säkra ett försvarlig luftambulans, bland annat med att lovfästa responstiden för ambulansetjänsten. Våra förslag har blivit nedstämt gång efter gång av regeringspartierna som tydligtvis inte vill prioritera folks trygghet. Ambulansetjänsten är en av våra viktigaste tjänster och Centerpartiet må jobba steinhardt framöver för folks trygghet. Liv och hälsa är en offentlig uppgave och kan inte sättas ut på anbud. Kära landsmöte, den akutmedicinska beredskapen föres i helt fel riktning. Nu sätts folk sin lit till Centerpartiet och vi måste stå på vidare. Det handlar om säkerhet för folk i hela landet. Tack.